Per Stappen. Hejsan! Idag ska vi lära oss att laga mat. Avancerad mat. Idag ska vi laga köttfärsgryta. Det är avancerad mat. Så då börjar vi med tina köttfärsen. Och sen ser vi till att vi har en gryta. Åh nej. Alla grytorna är i disken. Vi får ändra. Så vi tar en stekpanna istället. Så vi sätter på den. Alltså inte sexuellt. Vi tänder eld. Gasspisen. Jag har gasspis. Jag vet inte om ni kan se. Nu kan ni se min spis. Vi tänder eld. Vi låter den bli varm. Man ska akta sig när elden är på. Det blir varmt. Mycket varmt. Nu ska vi eftersom vi inte kan göra gryta så får vi göra något avancerat. Köttfärssås är avancerat. Vi köper köttfärssås. Vi tar lite smör i botten. Vi behöver en sån behöver vi. Sån ska vi ha. Vi tar en klick och jättevarmt. Ja, vi lägger den där så det är jättevarmt. Vi smöret är i så vi fortsätter. Vi ska ha köttfärsen i också. Den tinade köttfärsen. Så vi lägger den i här också. Vi hackar köttfärsen. Noga. Vi måste ha kryddor i också. Och vi tar salt. Jag har salt hemma. Har ni salt hemma? Ni kan följa mitt recept. Avancerad matlagning. Salt. Och sen senare. Ah! Så ska man ha ska vi göra i crème fraîche så att vi får god smak. Och har man inte crème fraîche så kan man ha mjölk också. Jag har varken mjölk eller crème fraîche. Så vi kan inte göra avancerad köttfärs idag. Använd inte den för den har legat på golv. Usch, blä. Ta en ny. Ta två nya. Om du inte bara har en, det räcker med en då. Du måste hacka noga. Det var små bitar. Använd inte den när den ligger på golv. Ta en tredje. Det går bra med gaffel med. Vi ska ha krydda i. Nej. Svartpeppar. Den är inte rasistisk. Den heter svartpeppar. När det är färdigt. Då ska du ha. Kan du ta vitpeppar. Och gillar du inte det. Kan du ta curry i istället. Så blir det lite samma smak. Avancerad matlagning. Till detta kan du göra ris och eller pasta. Men jag har inte ris eller pasta hemma. Så då kan du ta potatis. Jag har ingen potatis heller. Jag vet. Jag lägger det direkt i korvbröd. Avancerad matlagning.
korvbröd med curry, köttfärs, avancerad matlagning. Där allting har hackats färdigt. Kan du ta i lite vatten? Avancerad matlagning. Bara för att det ska svettas lite. Och då är det färdigt. Då är det bara att lägga det i ström. Avancerad matlagning. Tyckte ni om min avancerade matlagning? I så fall, skriv en kommentar, tryck på gilla och sånt shit. Så kanske jag gör mer avsnitt av den otroliga, duktiga kocken. Som ni kan komma på ett namn till nere i kommentarerna. Och hur är det?